Då skulle jag berätta att den här talaren han är utbildad till psykolog här vid Linköpings universitet. Idag är han VD på företaget PBM som arbetar med beteendepsykologi och hjälper företag att skapa ett hållbart arbetsliv för sina medarbetare. Han ska berätta hur vi kan utveckla människor så att de i sin tur utvecklar företaget. Så jag säger ge en varm applåd till Christian Wallén. Välkommen! Hej Christian! Scenen är din, varsågod. Det är superpinsamt, men faktum är att jag åkte tåg från Stockholm och det första som händer när jag går på tåget är att man informerar om en, inte helt ovanligt, en kontaktledning som är trasig. Så att jag har kommit på minuten här, så jag har inte riktigt haft möjlighet att ta del av det som har sagts tidigare. Eh, det här var en väldigt, väldigt stor sån här, men jag antar att den gör det som står på den. Bra. Eh, jag heter ju Christian Wallén. Jag är med psykolog, jag har pluggat på Handelshögskolan och jag har åtminstone spenderat sex år av mitt liv här på Östgötaslätten medan jag pluggade i Linköping. Och temat för mitt samtal här det handlar ju om så får vi företaget och medarbetarna att växa tillsammans. Övergripande tanke är ju den om hållbar liksom, innovation. Jag har inte riktigt lika snygga slides som jag såg att föregående talare hade, men jag hoppas att vi tillsammans kan liksom både diskutera lite och och vända och vrida på vad det egentligen är som krävs för att vi ska få både tillväxt i bolaget och tillväxt hos de människorna som utgör det. Och jag har en lite speciell bakgrund. Jag har spenderat större delen av min karriär, jag är ju precis som nämndes här psykolog från början, jobbat jättemycket med organisationer och verksamheter på olika sätt. Men jag är också någon slags ekonom. Så jag har egentligen stått med ett ben i det som är affärslivet och ett ben i det som är att jobba med människor och mänskliga system. Och när man har den här bakgrunden så blir det ju liksom naturligt att man försöker gifta samman det här. Vad händer med människor, chefer och ledare? Och vad händer med verksamheter? För det är liksom två sidor av samma mynt. Och idag så har jag förmånen att leda ett bolag som heter PBM. Vi är en bit över 200 medarbetare över hela Sverige. De flesta av oss är just psykologer som jobbar med att hjälpa verksamheter att på olika sätt, och framförallt med stark vetenskaplig grund, Försöka hitta sätt att hitta bättre grader av hållbar effektivitet. Att belysa affärsrelaterade frågor med hjälp av psykologisk kompetens. Eller att försöka flytta fram hur vi jobbar med de svåra problemen som vi människor tyvärr ofta möter. Alltifrån hur man kan liksom hjälpa människor som är rädda för att stå på en sån här scen med hjälp av VR och liknande. Så Jag tänkte faktiskt börja med att utmana er lite grann här och ställa en fråga. Så att ni får vända er till grannen. En del har satt sig med sina kompisar och en del har hamnat bredvid någon. Så för en del blir det läskigt och för en del blir det väldigt hämtamt. Kan företag växa utan att medarbetare växer? Två och två, en minut. Varsågoda. Det är ju hemskt fult att hyssa eller hur? Ja, det är faktiskt riktigt otrevligt. Problemet är att eh, när man har ett rum med jättemånga människor som pratar, så om man går till klassisk stimulipsykologi här stimuli -psykologi, så vet man efter en massa experiment och studier att om du adderar ett stimuli, alltså någonting vi uppfattar, som är ungefär likadant som alla andra stimuli som pågår, amen, då kommer det bara att drunkna. Så hade jag sagt, hörni, nu slutar vi prata, då hade ingen hört någonting. Så man måste göra någonting och presentera ett stimuli som är annorlunda, som bryter mot allt det andra. Då kommer man att påkalla uppmärksamheten väldigt fort. Så Det är liksom den tekniska förklaringen till varför hyssa funkar i de här sammanhangen, om ni ska ta med er ett tips. Men sen är det väl så också att vi alla någonstans när vi inte var så stora har blivit hyschade av någon och någonstans i ryggmärgen så sitter någon inlärningsreflex kopplat till hyssningen, Så det finns väl en mörkare sida av det där också.

man kan fortsätta göra samma grej, men med fler. Då behöver inte de växa på något sätt, det är okej. Okay. Mycket bra, helt korrekt. Intressant, intressant. Så det där låter som eh, någonting som ekonomen i mig blir intresserad av som tänker så här. Ja just det, det här. Nej. Jättespännande, bra, bra resonemang. Ni här längst fram, hur gick er diskussion? Vi sa ungefär samma sak, mm. att ett företag kan växa, men vi frågade ja. också att det kommer att växa betydligt fortare. Ja. Just det. Så det finns en uppsida i att eh, försöka ta tillvara på det där någonstans. Och, och och inte nöja sig med att vi bara blir lite, vi får lite högre omsättning och lite så. Bra. Nu tänker alla ni som sitter väldigt långt bak att ni har gått fria från det här, men det, så är det ju givetvis inte. Utan vi tar dig i den här cerisa sjalen. Ja, hur gick er diskussion? Ja, det är faktiskt jättesvårt, jag förstår det. Just det. Just det. Ja. Och det tycker jag egentligen är, precis som alla de här resonemangen, det, det är liksom det kloka sättet att se på det. För Jag tror inte så mycket på så här enkla sanningar. Det är inte så enkelt som att bara säga att om alla växer, då växer vi. Nej, så är det inte. Och det är inte heller det omvända. Att eh, vi kan bara köra vår business och så blir allting bra. Så låt oss borra lite grann i det här och bli lite klokare på det. Jag tänker en sak som är viktig att fundera på det är så här, medarbetarna. När vi pratar om medarbetare, det låter som en sån här sån grå massa som liksom finns där och bara gör någonting. Men medarbetarna, det är ju vi allihopa. Jag är ju också en medarbetare i min verksamhet. Jag, jag skulle nog säga att man ska... Nej, vad gör vi så här. Uh -huh. Nu vet jag inte riktigt vad som hände. Vi har ett problem, just nu. Det är inte bara SJ. Har jag gjort någonting här kanske? Det är... Ja, gud ja. Det är då man har sådana här duktiga, kompetenta människor som fattar beslut och löser saker. Till exempel drar ut sladden och stoppar in den igen. Som man ju brukar göra med många IT-relaterade bekymmer. Det verkar lite svårt där. Men vad jag vill lyfta är i alla fall att när vi pratar om medarbetare så tycker jag att man mer ska tänka personal. Det är liksom... Oavsett vad man gör, om man är en alldeles vanlig person som jobbar i verksamheten. Man kanske är en funktionellt ansvarig, man kanske är en mellanchef, första linjens chef eller hög chef. Det spelar inte så stor roll egentligen. Vi jobbar ju alla i verksamheten. Och då måste vi ställa oss frågan lite grann. Vad är det egentligen folk gör i verksamheten när man är då en så kallad medarbetare? För faktum är att det är extremt få verksamheter Vars resultat och utveckling inte är en utkomst av att människor i verksamheten gör saker. Eller hur? Vad finns det för bolag som bara växer och byggs på och ökar och så vidare, där folk inte gör någonting? Det finns säkert ett och annat exempel. Men i de flesta bolag så är det ju faktiskt så att kopplingen mellan att jag som medarbetare agerar och beter mig på något sätt i min vardag leder i förlängningen till att det blir någonting på, på översta eller på sista raden eller vad det nu än må vara. Så chefer och ledare och medarbetare, de gör grejer. Och det är det som skapar resultatet. Det är inte bara som att de gör grejer, utan de gör också ett ganska speciellt görande. De fattar beslut om saker. Eller hur? I det dagliga, lite som när du kom fram här och försökte lösa mitt IT-problem. Då fattade du beslutet att jag ska gå fram till den här datorn, jag ska trycka på vissa knappar. Och sen så konkluderar du att jag ska nu gå och felsöka här borta i maskineriet. Det där är ju en beslutsfattande process som du gör utifrån din kompetens, eller hur? Och nu känner du massa press över att du måste lösa det här, för annars är du uppenbarligen inkompetent. Och det gör du! Ja... Så medarbetare de fattar beslut mot bakgrund av sin kompetens och sin erfarenhet. Och förhoppningsvis så gagnar det här verksamheten. Sen kommer den där lilla ekonomin i mig som säger, ja, och sen är det faktiskt så att medarbetare, eller lön, brukar vara ungefär 60-70 av hela kostnadsmassan i ett företag. Det är vissa stora tillverkande industrier som har mer i liksom kostnader för material och maskiner och sådär. Och så finns det vissa företag som har mer pengar kopplat till marknadsföring. Men för de allra flesta bolag så ligger personalen på någonstans 60-70 Så helt plötsligt så blir det rätt relevant att prata om någonting som i pengar räknat förmodligen är en av de absolut största kostnadsposterna. Hur många jobbar i bolag där personal kostar under 70 av de totala kostnaderna? En, två. Det är inte särskilt mycket i det här rummet. Så vi kan nog konkludera att medarbetarna verkar vara ganska intimt förknippade med verksamhetens väl och ve, eller hur? De gör grejer, de fattar beslut utifrån vad de kan och vilken kompetens de har. Och de är faktiskt den största delen av resultaträkningen. På kostnadssidan. Så Okej, okay, då har vi konstaterat att medarbetarna spelar roll. De, det måste hända någonting med dem om vi ska få meningsfull bäring på, på verksamheten. Går man till det lite mer liksom, fyrkantiga sättet att se på verksamheter utvecklas, alltså med innovation och vad är det som gör att vi växer och så vidare. Så Det här är en sån här superklassisk modell från en Harvard-forskare som heter Clayton Christensen. Han skrev en bok och blev jättepoppis för många år sedan som hette The Innovators Dilemma. Är det någon som har läst den? Nej. Den, den har egentligen en jätteenkel tes. Den säger så här, vi tänker fel. För när vi sitter i våra verksamheter och planerar vad vi ska göra, vi ska göra investeringar i tillväxt. Tillväxt är ju att någonstans utveckla någonting, öka en marknadsandel, nå fler kunder eller ta fram saker som på ett eller annat sätt kunden kanske inte visste att den skulle vilja ha. Men när den ser det så känner den så här, ja det där var en jättebra grej, den vill jag ha. Eller hur? Det är ofta så vi gör. Verksamheter tenderar dock att tänka lite att världen ska ungefär alltid se likadan ut. Vilket gör att det Clayton Christensen vände sig mot det var egentligen de här modellerna för hur man utvärderade investeringar. Och Hans tes var ganska elegant. Han sa så här. Problemet med sättet som vi utvärderar investeringar, där nya innovativa lösningar ofta räknas bort för att de ser bara ut att kosta massa pengar. Det är egentligen inte att vi behöver bli bättre på att vara säkra på att vi faktiskt får pengarna tillbaka. Utan det fundamentala felet vi gör det är att vi antar att om vi inte gör den här, den här investeringen så kommer vår affär att fortsätta precis som den har gått. Och snarare, menade Kristensen så är det så att det som händer i alla verksamheter och marknader det är att krav från konkurrenter och kundernas preferenser, de utövar hela tiden ett tryck som trycker alla befintliga affärer mot att vara kunna få mindre betalt, sämre marginal, minska i omfattning, andra alternativ dyker upp. Ett ganska rimligt resonemang, eller hur? Så Christensen är egentligen lite sådär portalfiguren för hela den här tanken om innovation och att man måste våga tänka annorlunda. För att kardinalfelet här är att tro att om vi inte gör något så gör ingen annan det heller och allt fortsätter samma lika. Och Christensen säger snarare att nej, om man inte gör någonting då går det faktiskt åt hälskotta. Ni ser en väldigt tydlig, illustrativ röd linje. Finns det några exempel på saker som har gått åt helskotta på väldigt kort tid? Har han rätt? Ja, Vad är ett bra exempel? Kodak, teknikskifte, jättebra. Ja. Det händer ju väldigt mycket inom de här retailbolagen. Förra året, jag vet inte om någon som tänkte på det, men det var ett amerikanskt bolag som heter Sears som gick i konkurs. Sears tänker man så här: ja, det är väl något amerikanskt. Sådär. Sears hade nästan 90 000 anställda, det är som ett amerikanskt Åhléns ungefär. Aktiepriset ett år innan konkursen var 27 dollar eller något sånt där. Så det var ganska ja, välmående. Och helt plötsligt så inser man att nej, det där funkar inte längre. Alla amerikaner handlar alla sina grejer på Amazon, och ingen vill gå till ett Åhléns. Vi hade ju Ving eller Thomas Cook här nu alldeles nyligen. Vad är det som har hänt där egentligen? Köpa resor på nätet och också just det att man kan boka ihop allt i ett paket. Så deras paketaffär, vem vill gå till ett fysiskt kontor och beställa? Ja, det gör det inte längre. Va? Utan du bokar ditt boende på Airbnb, du får din biljett från Momondo och det är två olika flygbolag, eller tre olika, vad det nu än Så lägger vi ihop de här tankarna då, så konstaterar vi att medarbetarna är extremt centrala för en verksamhetsutveckling. Det är de, de som gör saker, och det är deras kompetens som liksom avgör kvaliteten lite grann på de beslut som fattas. Samtidigt så vet vi att om vi är intresserade av tillväxt, då måste vi prova och våga göra nya saker. För om vi inte gör det så kommer kanske inte imorgon, men om tre år så är det någon annan som etablerar sig, eller det kommer något teknikskifte, eller vad det nu än må vara. Så det här skapar ju lite av ett dilemma för oss. Vi kan nu konkludera att vi förmodligen behöver låta de här två kroka arm, men hur katten gör vi. Och här kommer kärnan i vad vi sysslar med på PBM. Vi är ett extremt tråkigt bolag, för vi gör nästan ingenting innovativt. Vi tar bara det som någon annan har gjort och sen försöker vi göra något bra av det. Och vad är det då vi tar? Jo, vi tar den forskning som finns tillgänglig runt något och så försöker vi att paketera den i någon form av liksom insats eller upplägg. Så det betyder att vi spenderar ganska mycket tid med att titta igenom vad säger datat runt någonting. Eh, jag tycker det är så roligt, vi pratar väldigt mycket om big data som liksom affärsnära applikationer, men jag tycker den absolut häftigaste big data som vi faktiskt har, det är faktiskt vår sjukvård. Jag vet inte om ni har tänkt på det, men sjukvården har väldigt standardiserade processer. Eh, har du ett trasigt knä? Ja, i operationer och sådana saker, inte i hur man kanske driver verksamhet, det är en helt annan femma. Men när du kommer in för en viss typ av problem, så får du väldigt ofta ungefär samma behandling. Det här är ännu tydligare i de kirurgiska specialiseringarna än vad det kanske är i vissa medicinska. Och Anledningen till varför det är att sjukvården är i mångt och mycket en ren big data-operation. För den fungerar så här att man tittar hela tiden på vad är bästa möjliga vård för ett trasigt knä på det här sättet? Titta på alla tillgängliga forskningsstudier och så kallade metaanalyser där man poolar ihop en massa studier och försöker att bli klok på vad är bästa sättet att göra på. Och Det är därför operationer görs på ett visst sätt. Det är väldigt få kirurger som får liksom fristila och de tycker lite att så här ska man göra. Så går det inte till, utan man är nästan som såna här piloter i, i vad heter det, flygplan, att man checkar av, så här ska det gå till. Sen har alla lite olika anatomi i knät som man får anpassa lite grann, men i stort så gör man på samma sätt. Och Det är för att forskningen som finns tillgänglig säger att sannolikheten för att det här knät är bra, den blir som störst om vi gör så. Och det är egentligen så vi också arbetar. Så då är ju frågan, vad är det vi ska göra då i våra verksamheter för att verkligen få människor och verksamhet att växa framåt tillsammans? Och Det första jag tycker att man ska göra det är att man ska ta en extremt tuff, lång genomgång av vilka man egentligen har byggt den här verksamheten runt. För vi vet idag att grupper som är sammansatta på ett sådant vis att olika perspektiv är eh, representerade tenderar att vara mycket, mycket bättre på att hitta på nya lösningar på de problem som de ställs inför. Det betyder alltså att vi behöver gå tillbaka till när vi lyfter in människor, det vill säga våra rekryteringsprocesser, och fundera lite grann på är det verkligen så att den här processen som vi har satt upp är så väl underbyggd så att vi får den naturliga mångfalden där vi har identifierat de centrala kompetenserna eller färdigheterna eller personliga egenskaperna som man behöver för att lyckas i den här rollen? Och I de allra flesta fall så är svaret nog nej. Vi tenderar att ganska ofta anställa de som vi tycker verkar lite lika. Jag gillar att segla och jag gillar att åka skidor, så om någon kommer och säger till mig du på sommaren så seglar jag och på vintern åker jag skidor, då har jag redan anställt den personen. I princip. Men vi är ganska dåliga på det här och det problemet blir större och större och större. Ju större verksamhet vi är och desto mindre kontroll vi har över att centralisera och faktiskt centralstyra de här processerna. Så tips nummer ett, se till att få en riktig mångfald genom att förändra sättet som ni faktiskt lyfter in människor på. Skillnaden på hur en person presterar beroende på om man är liksom en genomsnittlig eh, medarbetare i den här rollen och någon som är jättebra. Det beror lite på vad det är för bransch och industri. Så där. Men man brukar när man gör kalkylerna för det räkna på lönen och så sätter man lite multiplar och så där. Och då brukar man säga att någonstans så gör den genomsnittliga personen eh, kanske 1,3 gånger sin lön i ekonomiskt värde varje eh, år. Annars är det liksom ingen poäng, men då går man back. Va? Men, men har man hittat precis rätt person så brukar det vara ungefär 1,6. Och då vet vi att vad betyder mer pengar in? Jo, men det betyder mer tillväxt. Det här är schablonberäkningar, men nummer ett, se verkligen över. Har ni optimerat era förutsättningar att få medarbetare som kommer att växa i verksamhet genom att de bara är någon annan än vad ni hade innan? För om alla heter Kalle Jonsson så blir det ett Kalle Jonsson företag. Det är mycket enkelt. Nummer två. Verksamhet. Är det någon som kommer ihåg? Google släppte för två år sedan en sån här jättestor intern forskningsstudie som hette Project Aristotle eller något sånt där. Är det någon som har läst om den? Ja, de tittade över alla sina team, de höll på i två år. De tittade över varenda jäkla team i verksamheten som de hade för att försöka förstå vad är det är som gör att vissa team är framgångsrika och andra inte. Och då tänkte man ju att det skulle vara just att ja, men de här har en unik sammansättning av kompetens, eller de har liksom någonting helt unikt. Då. Vet ni vad de kom fram till? Nej, ja, det vet ni inte, för ni är tysta. Det var ingen som kände igen det här, i Stottel. De kom fram till att den enda variabeln som de kunde undersöka som var liksom meningsfullt statistiskt kopplad till prestation, det var att medlemmarna i teamet, oavsett om de var liksom långa eller korta, breda eller smala, gula eller gröna, va? att de kände att i det här teamet kan jag vara mig själv. Och det låter ju extremt touchy-feely och flummigt, men om man funderar lite på det där. Om man inte känner att man kan vara sig själv, vad gör man då? Man försöker vara någon annan. Ja, hur många är högerhänta? Vad händer om ni skriver er signatur med höger hand? Nej, Inga konstigheter. Vad händer om ni skriver er signatur med vänster hand? Äh. Och Det är precis det där. Det kostar extremt mycket energi av oss att hela tiden försöka reglera och monitorera vårt eget beteende så att vi ska passa in. Oj, kan jag säga det här? Är det helt rätt? Nej, nej men Kalle kommer tycka att jag låter korkad om jag säger det på det där sättet. Så jag, ja, men jag får gå och fundera lite grann på vilka ord ska jag använda? Jämfört med någon som bara säger du, jag, Kalle, jag tänker att vi kan göra så här. Och att man känner att det är helt safe och fair, att jag kan ge uttryck för vad jag tycker. Jag bemöts inte på ett bestraffande sätt. Det är ingen som säger det är det dummaste jag hört, utan någon säger det där var intressant. Hur tänker du? Så Det här var ju vi psykologer, vi blir ju fruktansvärt upprörda. Vi har ju vetat det här i 35 år från andra studier. Men sen kommer Google in och säger att nu är det så här. Och så, ja, då är det så. Det är väl så världen funkar. Men det här ställer ju helt andra krav på vårt ledarskap. Det här betyder att vi måste vara extremt noga med att om vi vill ha medarbetare som växer och verksamheter som växer så blir det våra chefers ansvar att se till att alla som jobbar i de teamen som är vår verksamhet, för vi jobbar ju väldigt mycket i team idag, att man verkligen känner att men här kan jag vara den jag är. Jag kan bli liksom bemött som den jag är och jag kan bidra fullt ut. Jag är ju här av en anledning och om jag får till, eller möjlighet att känner mig bekväm med att verkligen vara den jag är då kommer jag också ge mitt bästa värde till verksamheten. Och då kan en del säga att ah, det där låter ju väldigt flummigt och fint och så ja. Men tillbaka till det här. Har vi då valt in rätt människor från början? Men då har vi inte ett problem, för alla som är där är rätt. Och vår uppgift är snarare att få ut det som är det bästa ur dem. Och det kanske betyder att om man börjar och verkligen försöka jobba mot det här så kommer man inse att det är, men en del personer är inte rätt. Och Då får man ju försöka hitta en bättre lösning på det. Och sist men inte minst. När människor upplever en bra balans mellan krav och kontroll över sin vardag så tenderar de att vara hållbart mer effektiva. Det roligaste exemplet på det här tycker jag är stora stygga konsultbolaget McKinsey som har gjort en av de absolut bästa studierna på vad händer när man jobbar för länge med produktiviteten. Och Då har de kunnat visa att det är ett kurvlinjärt samband, alltså man blir sämre och sämre ju mer timmar man stoppar in. Och det är ju otroligt roligt att en konsultfirma som då har medarbetare som jobbar 16 timmar om dagen ens har maget att lägga ut en sån studie. För då undrar man ju som kund vad det är man betalar för egentligen. Men. Men det här är liksom den mjuka sidan av, av hållbarhet och humankapital. Och den är inte så jäkla mjuk, för att om vi tittar på vad det kostar att ha en medarbetare som faktiskt börjar må så pass dåligt så att han eller hon inte känner att man längre kan jobba kvar på samma sätt, utan man behöver hjälp. Så lite beroende på hur man räknar i Sverige så brukar man säga att mot bakgrund av vilken lön de har och så vidare, så någonstans mellan kanske 130 000 och 400 000 kostar det vårt företag. Att bara hantera de ärendena per case. Det är mycket pengar. Och vad värre är, så är det oftast så att en människa som faktiskt inte trivs så bra på jobbet, eller är det någonting som inte funkar, snitttiden enligt forskningen som man går innan det liksom blir så illa så att man liksom inte fixar det längre, det är någonstans mellan nio och elva månader. Så då har man liksom en produktivitetsförlust över lång, lång tid, och förmodligen också en negativ påverkan på de personerna som tvingas liksom, ja, men täcka upp för den personen. Så hållbar effektivitet och hållbart humankapital, det är liksom ingen sån här nice to have, utan det är ganska viktigt. Så om vi lyckas med det här, då, vad får vi då? Jo, då får vi eh, mångfacetterade team, chefer, medarbetare som bidrar med olika perspektiv och bidrar till verksamhetens förmåga att inte handla nere på Clayton Christensens röda linje utan att man faktiskt rör sig uppåt mot nya utvecklade erbjudanden, nya sätt att möta sina kunder och så vidare. Vi har människor som faktiskt lägger all sin energi på att göra den där bra grejen som de ska göra i verksamheten. Inte att försöka låtsas vara någon annan. Det här är ett sånt där problem som jag faktiskt tror att, att många som kanske kommer. Jag kommer från landet. Att man kommer från landet till de här stora städerna, de här stora företagen. Det, det är ganska jobbigt att vara sig själv alltså. Man får kämpa lite grann för att vara en, en, en lantis. Och så kan man vinna väldigt mycket på det om man, man orkar med det. Men det är inte alla som gör, utan man anpassar sig istället. Och människor som är hållbart effektiva presterar över tid betydligt bättre. Och de kostar mindre. Så, Det här låter ju som enkla sanningar. Hur kommer man hit? Ja, det är givetvis inte så enkelt. För det första så måste man ha ett väldigt systematiskt arbete med otroligt tydliga målbilder. Vad är det, När vi pratar om att vi ska ha en mångfald i vår verksamhet som inte bara är en sån här, vad eh, man brukar kalla det, pinkwashing. Greenwashing heter det när man fuskar med hållbarheten i sin supply chain till exempel. Utan Istället för att säga att ja, vi ska ha så många av den och den så säger man att men vi ska ha de här, den här spridningen på ålder, kompetens, erfarenhet, perspektiv, kulturell bakgrund eller vad det nu än må vara. Man måste börja sätta upp mål och man måste börja titta på vad är det vi vi behöver göra och vi behöver göra det systematiskt. För att överhuvudtaget lyckas med det så måste man länka det till verksamhetens strategi. Det är förvånansvärt få bolag som som en del i sin eh, affärsplan har så mycket mer som har med människor att göra än en blaha-mening om att rekrytera kompetens och att man ska växa personalkostnaderna med max Y-procent under kommande år. Jag skulle säga så här, ta med er, om ni nu ska växa företag och bolag ihop, gör en affärsplan varje år, och så gör ni en people plan också. För det är ju de som kommer göra det där. I bästa världen världar så slår man ihop dem, men ibland får man kanske göra dem vid sidan av. Och sist men inte minst, man måste våga ändra på saker. Det är superjobbigt att få mellanchefer i en sån här stressad it-konsultmiljö att helt plötsligt inte få rekrytera den de vill. Och de kommer säga att ja, jag har 20 års erfarenhet av det här och nej, men jag vet, jag får en bra känsla, mycket magkänsla för vem som kommer funka bra. Och, nej, det har du inte. För vi har en helt annan process nu som leder till att vi som företag växer ännu mer över tid. Du får bara foga dig det. Och vi får hjälpas åt att se till att du ser upp sidorna du också. Så jag tror att det är dags för frågor nu. Nu har jag orerat här på klockan. Sekunden tog slut. Väl orerat. Tack ja. så hemskt mycket Christian. Tack. Jag ställer mig här med alla mina, de, mina frågor, publikens frågor. Får ja. jag skicka in några stycken? Eh, det är någon som har frågat i alla fall om de kan få en historia från studietiden i, i, i Linköping. Då tänker jag så här, det kan ni ta i pausen kanske. <laughs> oh. Ja. Oh. Eh, men här har vi en annan. Hur ska man som ledare ska vi se, hantera? Or, alltså hur ska man få en organisationskultur mm. som eh, premierar? oj, så, så jag så vet inte om jag förstår den. Skicka, skicka en Nej, gång jag till. Jag tycker med. det låter bra. Jag, jo, du jag gör det. gillar jo, men Jag reder inte ut det riktigt. Ja. Formulera en gång till, så ska vi ta den. Men jag vill fråga dig så här. Det här är såklart övergripande. Det finns inga enkla vägar. Man ska ha en strategi. Men nu står det här och är psykolog och kan det här. Vi vill ju ha med oss några takeaways. Om man är mm. en ledare i ett företag om man vill mm. ha ett innovativt klimat. Folk ska få känna att de får vara den de är. De har ansvar Kan du ge oss några takeaways? Tre bra grejer man kan göra under en dag för att det här ska hända. Eh, nu kommer ju Åsa prata om er kultursidan, mm. så jag har inte snackat så mycket om mm. det, men det är såklart jätteviktigt. Jag skulle säga en sak som jag tycker är det jag ser och har sett under alla mina år när man har varit ute i företag och jobbat med dem. Om man vill ha ett innovativt klimat, så medarbetare lyfter väldigt ofta innovativa lösningar. Mm. Du, jag tänkte på en grej eller alltså, fan, jag har funderat. Du, men det skulle vara intressant att titta på. Känner ni igen det? Alltså det, är liksom, det är små försök. För Människor generellt är ganska kreativa. De vill förbättra sin vardag rätt ofta. Och, och det har ju någon länk till verksamheten. då. Det som nästan alltid händer det är att man har chefer någonstans som blir mottagare för det här pratet. För det är ett pratbeteende då, man ger uttryck för någonting. Som säger ah, ah, ja men vi får kolla på det eller ah, men vi får ta upp det på nästa möte. Eller, vi får... Och Grejen är att om man funderar lite på vad är det egentligen som håller på att hända här. Så är det att Medarbetaren har gjort beteendet lägga fram en idé, eller hur? Eller ta ett initiativ till att bidra med någonting. Och chefen har kanske inte knuffat bort det, men den har lite så där indikerat att just nu finns inte tid, det är inte viktigt. Och Det som ofta händer då är att frekvensen av beteenden som möts av det är inte just nu, det är inte viktigt, vad händer med den? Hur ofta gör man det där beteendet? Ja, man brukar minska sina ansträngningar. Så jag skulle säga att nummer ett om man vill ha en innovativ kultur, det är att som chef så är det en av dina absolut viktigaste uppgifter, om du verkligen vill bidra till det, att stanna upp så fort en medarbetare ger uttryck för någonting som är framåtorienterat. Och till och med de dumma idéerna. För det är beteendet vi är ute efter. Det är inte kvaliteten på idén, va? utan det är ansatsen att vilja utveckla. Och alltid stanna upp och säga så här, du, det där låter jätteintressant. Hur tänker du? Det får ta 30 sekunder, så får ni liksom kvalificera det lite grann. För ni har redan liksom indikerat väldigt, väldigt tydligt att det här var värdefullt. Och sen kan man säga, du, det låter intressant. Vi kanske inte kommer kunna göra det i år, men låt oss ta den med oss. Eller så säger vi det där var jättebra. Jag tycker vi ska försöka diskutera det här vidare. Och så kan man gå vidare. Så det tror jag är, är nummer ett om man vill bidra till ta vara på det som redan finns, men bemöt det på rätt sätt och få ett maskineri mm. över tid. Fint tips. Sen har vi en fråga här, det var en jättespännande fråga. Vilken kompetens är den som de flesta företag saknar idag, utan att veta om det? <laughs> Varsågod! Nej, men jag, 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 enda anledningen till att jag tvekar. Eh, jag, jag, säger som, eh, jag säger som det finns eh, två intellektuella giganter att åberopa. Den ena är Nietzsche, han har ju sånt där dåligt rykte för, för på grund av Tyskland och så där. Eh, men han är ju en av era filosofer som är, har betytt allra mest. Han sa så här, psykologin är den ädlaste av vetenskapen, för den står med en fot i humanioran och den andra i naturvetenskapen. Den andra intellektuella giganten, det är Alexander Bard som fick den här frågan en gång. Eh, vad är det viktigaste att kunna för företag? Eh, och då sa han, det är psykologi, för allt handlar om människor. Så jag står nog fast vid det här. Jag tror att det är förståelsen för människan, mänskliga system, inte minst i en ökad grad av digitalisering. Därför att då blir det andra aspekter på det här. Då blir det hur interagerar vi i nya miljöer med digitala lösningar, både som kunder och användare? Och där gör vi ofta väldigt märkliga antaganden som inte alls har med hur folk faktiskt fungerar att göra. Så jag, jag slår på min egen trumma. Så spännande. Ja. Tack så hemskt mycket ja. för det, Christian. Tack. Och du kommer, igen, du kommer igen, ditt perspektiv kommer igen i panelsamtalet, ja. så det är inte slut för det. Och ta tag i Christian i pausen för den delen, och fråga vidare. Han är inte med alla frågor tyvärr den här gången.